We're going on a trip in a... Hjälp, jag trodde det var någon bakom mig. Hjälp vad det blev. Hallå. Hallå. Vill du hälsa? Hello. Hello. Hjälp vad kallt. Har du på tändningen? Ja. Åh, värme. Hello. We're going on a trip. Nej, men hjälp. Nej, nej, nej. Vad är det där? Nej. Nej, men det är remix ju. Jag vill ha den riktiga. Men vi ska ha den här. Men det är fel. Det är fel. Den var ju jättebra ju. Men det är fel. Jag tyckte den var jättebra. Nej. Alltså den du hade visat igår, Matt. Nej, men alltså kameran, stå still. Den som du visade var bra. Nej, jag måste bara hitta den. Här, jag kan dumma mig med henne ett gång. Kan du? Nej! Ja, den är jättekul. Nej. Nu är Ida jättesur där bak. Hon vill att jag ska visa er våran... Alltså, jag och Ida, vi hittade en theme-song igår. Den är bäst! alltså typ... Men vad ska jag säga? Du hittade High School News. Ja. Ja, vi hittade... hade dubbat jättekonstigt. Ja, det var typ så en 20 minuters video. Så att de hade dubbat det jätteroligt. Så vi typ dog av den. Och sen så hittade vi då den låten i slutet av den 20 minuters videon. Hittade vi som ett klipp då. Det var en låt då. Och det är våran theme song. Hej då, kamera. Nu tar vi din låt. Okej, alltså vägen är typ så här avstängd. För att det är typ massa sprängning och grejs. Jag vet inte hur mycket ni hör mig, för det blåser en del. Så vi så här kör lite badass här och går igenom här. Vi kunde inte komma förbi med bilen, så... Ja. Men vi måste ju, vi kan inte köra tillbaka och ta... Liksom, ja, för då måste vi ta en jätteomväg för att... Alltså, kolla på det här! Vad händer? Okej! Sorry. Hjälp, jag känner mig gangster nu. Men varför håller de på så här? Ska de typ... Jag vet inte. Ska vi göra omvägen, tror jag. Nu har vi... Okej, vi kör snabbspin. Nu är vi fram i stallet. Jag ska byta jacka. Vad ska vi göra idag? Vi får se. Vi får se vad vi gör idag. Hon har... Boppan må vara ganska pigg för att hon har vilat. Så vi får se. Kanske att det blir så att vi hoppar. Det beror på också vilket mood hon är i. Hon var väldigt, på väldigt bra mood förra gången jag filmade. Så vi kanske kör så idag igen. Hon behöver ändå träna, så få ner lite fettnivån lite. Kanske att man kan köra något lite högre. För det var typ 80, eller snäppet under 80 typ. Sen kanske några... Jag vet inte, vi får se. Vi får se. Oj, det vet du vad som hade varit kul. Om man kör typ så här, först att det är så här ett lite lägre hinder. Typ så här högre än så, vet jag vet inte. Och sen så att man kör två hinder så ser det lite högre, så blir det så här och så hopp. Fattar du? Det är ju inget speciellt. Men ändå. Jag fick en idé. Okej, hur ska jag göra det här med en hand? Som en youtuber lär man sig att göra allt med en hand. Poppy! Hello, Poppy! Hello! Hej! Hej, vad söt du är! Hallå! Men vad vill du? Hallå? Hej, okej. Okay. Too close. Ida mockar på. Och jag ska hämta Bopans borstar. Här är hennes låda. Kärnan. Vad försöker jag med? Hallå? Hon är jätteglad. Åh, varför är du så glad för? Le. Åh, hon kan le. Happy pony. Hallå, Bopan. Ska vi försöka ta en selfie när du ler? Vad duktig! Nu fick vi en selfie. Åh, ett selfie, Bobby. Va? Nu får Bopan lite krubb. Det verkar som att de typ precis kom ut.
i hagen, så hon hade inte fått äta så mycket. Kanske den så får hämta lite mer till dig, Bob. Vi får se lite hur snabbt du äter. Antagligen ganska snabbt. Ja, oh, har ni sett? Alltså, kolla på det här. Oh, kolla på det här. Det här är ju goals. Dower. På ett skal. Oh. Dock så är den här grejen här bak, vilket jag hatar. Den här grejen. Men det är värt det. Det är värt det. Då får man se mer av honom. Hej. Hej, hello. Jag kanske ser greve krok. Hej, bebis. Greve krok. Hej, bebisen. Åh, oh, fin. Åh, oh, oh, det är så. Hon är jättepigg. Hon är såhär piglin. Piglin, pony. Hej, Jenny. Piglin. Åh, oh, she's so cute. Hello. Åh, oh, fin. Nej, men Bob. Time to do some workout. Ah, hello. Hon ska få... skuttade en massa bommar idag. Ja, det ska hon. Det som är här nu, det är från tidigare ridpass. Det är inte vi som använt. Det är en sköttis. Här kommer bubsan. Breaking up, making a mess of an old goodbye. Bubsan tar en liten paus. Jag med. Mid-ridpass-paus, eller vad heter det? Mid-season. Har du någon kommentar? Om vi har någon kommentar? Ja. Men det går bra, hon är pigg. Jo. Oh. Hon var ju alltså pigg förut alltså. Ja. Oh. Men den här övningen, det kan vara lite tricky, så man måste göra det flera gånger tills man sätter det. Jag har nog aldrig gjort så här värsta hardcore med henne. Alla de här bommarna vi har. Bommar överallt. Jag tar de stjärna på den, för jag har den här. Då tänkte jag så att, för då när jag tränade, det hade vi också såna övningar som den här, om du visar. Ja, byter varv. Den här cirkeln. Den hade vi bommar också. En cirkel. Bomcirkeln, ish. Och den hade jag också. Och vi behövde ju göra den flera gånger tills det satt bra liksom. Så det är ju mycket övning. Men det gick bra ändå. Eller det går ju bra för att vara första gången vi gör den där grejen. Typ. Ja. Hon springer. Hon springer. Hon springer. Man blir lite trött. Oh, bubsan lite svett, sa hon. Mm-hmm. Hon vill ha mat sen. Mat och mat. Oh. Vad säger du? Jag är helt trött. Vad bra. Jag är bara så jag. Nu ska vi skritta ut en sväng. Vi. Vi. Vad säger du? Vem av oss? Båda två. Hej. Oj. Oj. Oj, satan. Shit, vad varmt det. Poppa, nu ska jag inte gå iväg. Nej, nej, nej. Nej. Ja, här kommer bebisen. Åh, oh, så duttig. Åh, oh, så. Åh, oh, fin. Jättebett. Oh. Nej. Gulle. Hej, fini. Hey.
måste följa efter. Kom då. Alltså, min rumpa gör så ont. Och hon är ju hungrig. Aj, aj, aj. Kom nu, Moppy. Släpp inte hösten! Hon springer iväg! Hon är så hungrig, bebisen. Har hon sin mat där så lär hon inte springa iväg. Nej. Nu är Boppan borstad och ni står på Boppan. Känner er ära, nu rider ni tekniskt sett på Boppan. Ida, eftersom att detta är en vlogg, då måste vi nästan känna dagens fråga ju. Ja. Vad är det högsta du har hoppat med en häst? Det är 1,20, men det var bara ett hinder. Alltså det var på stjärnhoppningen. Du typ höjde dem och höjde och höjde och så här. Och så det var bara ett hinder, så 1,20. Varför har du inte säkerhetsstyrbyglar på Boppan? Jag vet inte. Det har vi inte tänkt på direkt. Vi hade det innan. Ja. Men de var så av stål, själva styrbyggen så. Eller du tyckte bara att de var typ klumpiga? Ja, för, ja, för de är så här, det är ju såhär typ stål eller någonting. Så de är så här jättetunga. Och då typ såhär, ja nej, det är lite jobbigt. Så de här är gjorda av plast och de är mycket, mycket, mycket lättare. Så det är nice. Hur gammal är Ida? Hon är 1 år eller mig. Hon är 0. Jag är 0. Nolla. Det var faktiskt smart här, någon som skrev. Fattar inte varför alla är så ivriga över att få se Ida. Ska hon inte visa sig snart? Detta är inte hennes kanal. Och vad ska ni göra när ni ser henne? Eftersom att det är så viktigt. Och kan tänka mig att det blir jobbigt för henne också när ni håller på. De är samma familj, umgås med varandra. Ska Lisa säga till Ida att gå ut varje gång hon ska filma? Och så säger ni: man såg Idas huvud där! Jaha, vad bra då. Ska ni sluta tjata nu eller? Ja, jag vet. Alltså det, ni får nog bara deala med det. Alltså, alla vill inte vara offentliga så. Liksom. Menar inget illa, men varför galopperar ni bara när ni rider Boppan? Varför kör ni aldrig till exempel dressyr eller sånt? Menar verkligen inget illa, men bara ett tips. Alltså, det vi filmar, det är inte ett helt ridpass. Det kanske är 2 minuter, ja. Eller 3 minuter av typ 1 timme. Ja, exakt. Nu är det 1 timme och 10 minuter. Nej, 1 timme och 20 minuter. Ja, som sagt. Det vi filmar är liksom så här bara någon minut eller så av ett typ över en timmas ridpass. Och idag höll vi på jättemycket med bomövningar och sådana grejer. Så att, ja, ni kan väl inte förvänta er att jag ska lägga in en timme och 10 minuters pass. Jag tar bara med det som folk tycker är lite mer roligt. Och folk uppskattar ju när man ser när man galopperar lite och sånt där. När det är lite fart och så. Varför aldrig ridit dressyr? Eller varför dressyr menar hon? Jag vet inte. Det står bara... Sådär vanlig, traditionell... Ja, jag tror hon tänker på såhär traditionell dressyr. Men det är inte riktigt... tycker inte riktigt att det är... Oj, helt ok. Eller det är ingenting som passar oss. Ja. Så liksom, men vi har ju lite, jag har i alla fall liksom lite dressyr... Ish, stuk typ. Ja, ibland. Mm. Men vi kan inte så här, hålla med, oh, nu ska jag krycka på nacken och allt sånt där typ. Och du måste stå ett tag i tyglarna och... Ja, ah, exakt. Ja, ah, nej, det håller inte riktigt med om så här. Jag tycker inte riktigt att det är jätteviktigt. Ja. Det gör det vi tycker är skoj. Ja, och Boppan tycker det är kul också. Vi har ju liksom sådana lite dressyraktiga pass också. Ja, ja, ja. Det har vi ju. Vi försöker ju variera så mycket som möjligt. Mm. Listen to Ida. The hide. She knows everything. There you go, Boppy. Oj. Oj. Nu är vi klara och vi väntar på att våra skjuts ska komma. Bli en mamma, tror jag. Men på tal om dagens fråga och så, ni kan ju, alltså, bara för att det är en stallvlogg så är det inte så att ni måste så här, skriva någonting med hästrelaterat. Ni kan ju skriva vad ni vill som ni undrar. Och så kan ni bara typ, skriva en hashtag, så här, dagens fråga typ. Något sånt. Och nu har det börjat regna. Skönt att det inte regnar när jag är red. Mm. Hello. Nu har jag kommit hem, klockan, och jag har inte alls sagt hur mycket klockan är och sånt idag. Jag tyckte jag såg ganska bra ut i den här vinkeln. Klockan är 3:15 nu. Och jag har kommit hem. Jag har ätit och så, jag har bytt om. Och nu, eller alltså vi. Vi åkte till stallet typ 10:30. Så vi har varit där ett tag.
Men jag gillar den här videon för ni tyckte det var kul. Och ja, så jag vet ifall ni ville ha fler såna här videos. Så var det med det. Nej, men jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!